här i ateljén, som förresten är ett ganska privat utrymme för mig. Det är inte så ofta som jag bjuder in någon att komma hit. Man känner sig lite utlämnad, kan man säga. För här kan man se också det som inte har blivit så lyckat. Man prövar och man försöker, och ibland så blir det bra, men ofta blir det inte något särskilt bra. Ibland sätter jag upp det på väggen och hoppas på att kanske det blir bättre med tiden, men det blir det inte. Och det är ju så här, va, att utan misstagen så kommer man ingenstans. Man måste prova. Och som sagt, va, lyckas ibland och misslyckas ibland. Så är det. Det är frustrerande, men det är en bit man måste igenom, tror jag. Det som finns här inne i ateljén är det som sysselsätter mina tankar. Det som jag tänker på, det reflekteras i det jag gör i ateljén. Och det har ju varierat på under 40-50 år jag har jobbat som konstnär. Så från början var det ganska mycket människor, ganska mycket relationer. Sen blev det barn, och nu börjar klockan kvittra. Och sen var det mycket natur, mycket på med träd ett tag. Och nu så är det annat i naturen. Men hela tiden är det min trädgård som är huvudpersonen. Men sen är det också så att titta noga, då når man fram till det där undret som de här små granfröna, att de kan bli ett stort träd. Det där lilla undret, det kanske inte är så mycket att skåpa om, men för mig är det ganska fascinerande att gå från nästan ingenting till att bli någonting. Alltså det här skissandet som jag ägnar mig åt, ni har sett bilder från det här blocket tidigare. Det är årets block med olika detaljer som jag går ut och tittar på i naturen. Det är helt kravlöst. Det är bara för att jag vill så noga titta på saker och ting. Och det kan man ju tycka är lite meningslöst att gå så nära någonting och undersöka det. Jag ser ingen poäng i att släppa det föreställande språket. Det varierar ju. Det finns ju många av mina kollegor som undviker det. Men jag tycker att det blir en genväg. Så att använda sig direkt av det som hur det ser ut. Använda mina ögon bara. Och det gör jag genom att jag skissar, och det kan vara om man är på en badstrand till exempel, så kan man titta på alla som badar. Det är lite intressant, men den där nära observationen i alla fall, den kan tycka lite ointressant kanske, men den leder väldigt lätt in på större och existentiella frågor, tycker jag. Så att ja, det känns meningsfullt för mig. Jag börjar lite kravlöst och utan att jag vet riktigt vad jag har för riktning. Så småningom så ser jag att det är någon liten riktning. Jag menar, jag är inte helt odisciplinerad. Så småningom så hittar jag någon slags riktning, som till exempel det här med träd och rytmen på träd och det här utrymmet mellan träden fascinerade mig. Jag gjorde ju utsmyckningen till Slussen för ganska många år sedan, och då handlade det just om skogen. Inte tänkte jag på att jag sysselsätter mig med den lodräta formen, men nu har jag läst att det är en symbol för evigheten, för det beständiga.
det här trädet. Och i ännu mer högre grad så är det symbol, om det blir en pelare så är det ännu starkare symbol för det beständiga, det eviga. Och då tycker jag det är lite lustigt att jag sen gick över till att syssla med det som inte är beständigt på ett träd. Bladen, blommorna och så vidare. Och det var ju ingenting av det här var naturligtvis något som jag gick och tänkte ut. Det är ingen mental konstruktion utan det bara blev. Men i backspegeln kan man ju se att det är så jag har gjort. Att jag sen fokuserar mer på blommor och på blad och på det gröna. Alltså jag sysslar numera mera med det som inte är bestående. Man blir medveten om hur tiden går, som jag sa i den förra filmen. Och nu är det alla insekterna som dyker upp i våran trädgård. Det är så intressant att se hur de ser ut. Och till och med hantera dem som jag gör i objekten. Det är väldigt intressant och de påminner ju också om livets förgänglighet. Den där disciplinen på mig själv, för det är faktiskt lite disciplin att jag då fortsätter åt en riktning. Jag är inte bara omedvetet famla runt, men jag började att famla runt lite omedvetet. Och utforska det jag får lust med. Är det insekter, är det träd, är det människor, vad det nu är. Men jag fokuserar ofta på ett ämne. På samma vis så finns det en viss disciplin i trädgården. Det vita kabinettet ska hållas i huvudsak vitt, eller egentligen bara vitt. Och det formklippta ska vara klippt. Men så ger naturen några små roliga saker som de röda valmorna som dyker upp av sått sig själva. Eller den blå snokörten som bara finns där. Och det kan man ju bejaka, precis som jag kan bejaka att några färger i ateljén plötsligt fungerar bra ihop. Eller att man, jag hade faktiskt en utställning en gång och när jag skulle packa ihop den så tänkte jag fel och klippte sönder bilderna. Och det använde jag ganska länge med de här snitten. Så man kan ju använda sig av the use of error som man brukar prata om. I ateljén gör jag bara det som faller mig in. Tänka gör jag sen. Vi lever ju i en värld som är så verbal. Men man kan säga saker med bilder på ett sätt som kan väcka många olika associationer. Och vi har alla olika erfarenheter och det är ganska intressant. Det här med långa teoretiska förklaringar, det får bara min lust att slockna. Jag är inte ett dugg intresserad av det. Men sen, efteråt kan man ju sitta och tänka, och jaha, jag sysslade med evigheten, hade jag ingen aning om. Men det är först efteråt, då kan man fundera på varför man gör det man gör. Inte under tiden, då förlorar jag lusten. Jag har ju hållit på med trädgård i 40 år. Jag har hållit på med och jobbat som konstnär i 50 år. Ganska länge när man ser tillbaka på det. Och så ofta har jag hört minimalismens vad man ska säga. Nej. Så ofta har jag hört att minimalismen är grejen och less is more och allt det där. Det är inte min grej. Varken i trädgården eller i ateljén. Jag är maximalist kan man säga. Jag tycker om och jag tycker livet är så komplicerat. Jag tycker inte det är inte möjligt att förenkla för mig. Men vi är så olika allihopa. Alla är olika och Det är viktigt att ha den tanken i huvudet, särskilt nu med många grupperingar som ställs mot varandra,
om det gäller hudfärg eller om det gäller könsidentitet eller vad det nu än gäller, religion och allt möjligt. Det är så viktigt att komma ihåg att vi alla är olika. Alltså som ni hör, det här med att jobba i ateljén eller jobba i trädgården, det ger mig tid att fundera ganska mycket. Och det har jag gjort.